Hej och välkomna till Västnytt. Idag ska vi prata om spökeri. För det är nämligen så att på Uppsalas gamla kyrkogård har det hänt saker. Folk har både sett och hört spöket som är på besök. Det ovanliga med det här är att man lätt att kunna se vem personen som spökar är. Det är ingen vanlig person utan en man som var Sveriges första Nobelpristagare år 1903. Vi begav oss till Uppsala och till vår hjälp hade vi mediet Marie Ida Jakobsdotter med oss. Väl på plats fick Marie kontakt med spöket och då visade sig vara Svante Arrhenius. Arrhenius ville så gärna få kontakt med världen igen och ställde upp på en intervju. Här kommer Svante Arrhenius. Hej allihopa! Mitt namn är Svante August Arrhenius och jag föddes den 19 februari 1859 i Uppland. Jag var en svensk fysiker och kemist. Jag var den första svenska som fick Nobelpriset inom fysik och kemi. Mina lösningar och upptäcker har gett svar på många tomma gåtor inom fysiken och kemins värld. Jag växte upp i Vik som ligger lite utanför Uppsala. Som liten studerade jag på katedralskolan i Uppsala och läste både matematik, fysik och kemi. Jag flyttade sedan till Stockholm där jag läste vidare fysik och kemi. Efter några år började jag laborera och experimentera. Då undersökte jag molekylvikten hos kemiska föreningar och då kom jag på min egna första lösning. Man kan säga att det var då min fysikaliska och kemistiska karriär startade. Då inspirerade många andra forskare. Under 1895 till 1905 var jag professor inom fysik på Stockholms högskola. Jag var även under den senare perioden rektor där. Jag arbetade väldigt mycket, men ändå har jag med mig att gifta mig 2 gånger. Men det var den andra gången som jag hittade den rätta kvinnan för livet ut. Jag gifte mig med Maria Johansson och fick 3 barn. Jag var den första svenska Nobelpristagaren när jag år 1903 fick pris i kemi för att med egna nyskapade tankar kommit fram till många bra lösningar och upptäcker som underlättat i fysiken och kemin. Men Nobelpriset jag blev tilldelad handlade om att jag hade motbevisat att elektroner i vatten som var neutrala molekyler inte stämde. Jag påstod att det var tvärt emot. Forskare på den tiden var säkra på att jag hade fel. Men en augustidag fick jag besök av den kända kemisten Wilhelm Ostwald. Som konstaterade för alla att jag hade rätt. Det tillsammans med mycket annat som jag har gjort underlättade väldigt mycket i kemin och fysikens värld. Min forskning har betytt väldigt mycket för fysiken och kemins värld. Inte för att skryta då, men det var jag som gjorde så man fick ändra mycket inom fysiken och kemin på grund av mina upptäckter. Mycket som man trott innan var fel och saker som inte gått att lösa hade nu äntligen svar framför näsan på en. Det var nu mycket enklare att fortsätta experimentera inom fysiken och kemin. Och man kunde få fram mycket bättre svar. Mina lösningar och upptäcker finns kvar än idag. Och jag tror att om jag inte hade upptäckt allt så hade kanske det fortfarande funnits obesvarade frågor. Men som det nu finns svar på idag. Fysiken och kemins värld lever vidare hela tiden. Och nya saker uppfinns hela tiden. Men jag tror att mina upptäcker kommer nog alltid att finnas kvar. Tyvärr dog jag den 2 oktober 1927 i Stockholm. Jag levde i 68 bra år och ligger nu begravd på Uppsalas gamla kyrkogård. Om jag hade levt idag hade jag varit 154 år och världens äldsta man. Ja, det var lite kort om mig och tack så jättemycket för den här intervjun. Men nu måste jag be mig tillbaka. Men jag hoppas vi ses igen och tack alla. Hej då! Tackar så mycket Arrhenius, och det förklarar ju också varför han spökade just här på Uppsalas gamla kyrkogård. Men det var tyvärr allt för idag, så hörs vi helt enkelt imorgon. Ha en jättebra kväll eller dag.